Ja, vi ska träna mer på vanlig svenska. Alltså, ni får lyssna och jag pratar. Vi ska göra tre dialoger. Och jag kommer att säga dialogerna tre gånger. Så får vi se hur det går. Så, jag har dialogen här. Det här är lite low tech, som man säger på engelska, low tech. Men jag gillar det. Det är en låda och magneter. Så här har jag dialogen. Är ni beredda? Okej, jag läser dialogen. Kan jag få låna din telefon? Jag har inte med mig telefon. Var har du den då? Den är kvar i bilen. Du kan springa och hämta den om du vill. Nej, det orkar jag inte. En gång till. Kan jag få låna din telefon? Jag har inte med mig telefon. Var har du den då? Den är kvar i bilen. Du kan springa och hämta den om du vill. Nej, det orkar jag inte. Vi tar den en gång till. Kan jag få låna din telefon? Jag har inte med mig telefon. Var har du den då? Den är kvar i bilen. Du kan springa och hämta den om du vill. Nej, det orkar jag inte. Så. Förstod ni dialogen? Ja, vi ska titta. Så. Här har vi dialogen. Kan jag få låna din telefon? Kan jag få låna din telefon? Jag har inte med mig telefonen. Jag har inte med mig telefon. Telefonen, ja, på min dialekt så blir det ofta att vi säger som obestämd. Det är lite speciellt. Jag har inte med mig telefon. Jag har inte med mig telefonen. Var har du den då? Var har du den då? Den är kvar i bilen. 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 Du kan springa och hämta den om du vill. Du kan springa och hämta den om du vill. Du kan springa och hämta den om du vill. Du kan springa och hämta den om du vill. Svårt. Nej, det orkar jag inte. Nej, det orkar jag inte. Så. Första dialogen. Jag hoppas det gick bra. Men jag tror vi provar den andra dialogen. Som vi har här. Det är mera low tech. Okej, andra dialogen. Är ni beredda? Ja. Har du varit på skolan idag? Nej, jag mådde inte så bra i morse. Oj, har du blivit sjuk? Ja, jag tror det. Jag har god ont i halsen. En gång till. Har du varit på skolan idag? Nej, jag mådde inte så bra i morse. Oj, har du blivit sjuk? Ja, jag tror det. Jag har god ont i halsen. Tar vi en tredje gång. Har du varit på skolan idag? Nej, jag mådde inte så bra i morse. Oj, har du blivit sjuk? Ja, jag tror det. Jag har god ont i halsen.
Var den svår? Kanske. Vi har dialogen här. Har du varit på skolan idag? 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 Nej, jag mådde inte så bra i morse. Nej, jag mådde inte så bra i morse. Nej, jag mådde inte så bra i morse. Jag mådde inte så bra i morse. Oj, har du blivit sjuk? Oj, har du blivit sjuk? Har du blivit sjuk? Har du blivit sjuk? Ja, jag tror det. Jag har gode ont i halsen. Ja, jag tror det. Jag har gode ont i halsen. Och då kan jag säga, gode är ett speciellt ord som finns kanske mest i norra Sverige. Gode betyder mycket. Mycket ont i halsen. Gode ont i halsen. Så det är, ja, det är ett speciellt ord. Norra Sverige. Förstod ni dialogen? Ja, den var lite kortare. Kanske lite enklare. Men vi tar också den tredje dialogen. Är ni beredda? När ska du åka till stan? Jag har inte bestämt mig än, men jag tror det blir efter lunch. Kan jag följa med? Jag måste kolla på nya skor. Jajamän, då går det bra. En gång till. När ska du åka till stan? Jag har inte bestämt än, men jag tror att det blir efter lunch. Kan jag följa med? Jag måste kolla på nya skor. Jajamän, då går det bra. Ja, vi tar den en gång till. När ska du åka till stan? Jag har inte bestämt än, men jag tror det blir efter lunch. Kan jag följa med? Jag måste kolla på nya skor. Jajamän, då går det bra. Ja, vad ska personen göra? Då har vi dialogen här. Ja, nu syns inte hela dialogen. Så, när ska du åka till staden? När ska du åka till stan? Staden blir ofta stan. Jag har inte bestämt än, men jag tror att det blir efter lunch. Jag har inte bestämt än, men jag tror att det blir efter lunch. Kan jag följa med? Jag måste kolla på nya skor. Kan jag följa med? Jag måste kolla på nya skor. Och sista. Jajamän. Jajamän betyder ja. Inga problem. Ja. Nog går det bra. Alltså, det går bra. Ja, det går bra. Jajamän, nog går det bra. Det var sista. Förstod ni dialogerna? Första, andra och tredje dialogen. Jag gillar low tech, så att det här är bra. En bra lösning. Tack för mig. Vi ses.